Och det är överlag väldigt lite platt. Det är ju antingen upp eller ner eller kraftiga svängar i princip hela banan. Ja, väldigt lite vila, för just att det är ingen riktig utförsbacke utan en sväng. Och det kommer bli svårare under dagen också när det blir mer uppåk, det blir lösare. Man behöver vara med där verkligen. Det blir intressant att se här nu hur spåren kommer att hålla, för det är väldigt, väldigt hårt efter att man har saltat just nu. Men solen ligger på, det är ganska många plusgrader redan och snart har det körts 300 varv här i tävlingsfart. Ja, så det är, men som Björn var inne på också, att herrarnas tävling kan ju vara lite skillnad i förhållande, men på damernas då kommer det ju vara lika för alla. Och det franska landslaget finns alltså på plats med hela ledarteamet och alla sina stjärnor. Frankrike har nya dräkter i år, det kommer ni att se. Det är väldigt inspirerat av den franska flaggan. Och det här, Helena, det är Björns favorit. Ja. Greken Angelis. Han har som alltid varit med, känns det som. Ja, han har hunnit med 50 världsgruppstarter och han kör ju i princip jämnt det han kan. Det är ju så, inte så ofta han kvalar in till vidare tävling. Som mest har han varit 71 i världsgruppen. Det var han i en sprint i Ruhpolding för några år sedan. Men ändå en rutinerad världscupåkare som väljer att komma hit och köra sin säsongsupplägg i Idre. Sen finns det en hel del ester. Unga estniska åkare i det här fältet. Det här är Marcus Faster, född 2001. De har flera som är ännu yngre. Och de har ju också ledare med kopplingar till Östersund. Ja, de har det. Och då är det ju lätt att ta sig hit, för det här är ju stället i Sverige där det har funkat bra med skidskytte nu i säsongspremiären. Det är ju brist på snö överallt. Det finns ju faktiskt en del lag som är här också, men inte med i den här tävlingen. Rumänien anlände igår, detsamma gjorde Litauen. Här en intressant framtidskille i svensk skidskytte, säger vi väl nu då. Men han har ju varit lika bra i längd. Det är Staffan Larssons son, Erik Larsson, född 2002. Körde JVM i skidskytte för två år sedan och JVM i längd i våras. Ja, och är ju stark i spåret, men kämpar lite med skyttet. Men det ska bli kul att se om han har tagit något kliv nu när han har varit med i det här utvecklingslaget den här sommaren och hösten. Mm, de har ju legat här på läget tillsammans med A-laget, det laget som kallas för Team Autoexperten, där Erik Larsson är en av killarna. Vi har också det lettiska landslaget på plats. Det är framförallt Baiba Bendika på damsidan som är riktigt bra här. Det är väl den man, eller henne man mest känner igen i alla fall. De herrarna har väl lite att bevisa att man ska komma ihåg de namnen. Ja, Rastor Gojev är ju inte med nu, tyvärr. Anton Ivarsson är näst på plats och det är också en av de här killarna i utvecklingslaget. Han ska stå på start nu, Tullusåkaren Anton Ivarsson, som gjorde ett jättebra junior-VM. Ja, han gjorde det, och det ska bli kul att se också här vad han gjort i sommar och höst. Har han tagit ett kliv närmare? Kan han vara en av dem som kommer och utmana lite grann om framförallt platser på IBU-cupen, men även kanske sen världscupen? IBU-cupen som drar igång här i Idre med tre stycken tävlingar. Det blev inställt i Sjusjön i Norge. Det finns fyra tävlingar. Är det fyra tävlingar? Fyra tävlingar, utöka program. Ja. Sjusjön ställning. Så det blir fullt program här i Idre om några veckor, och flera av de här är det svenska utvecklingslaget. De gör ju upp den här helgen om att få plats i det laget. Ja, så är det absolut. Det är både världscupplatser och IBU-cupplatser som ska fördelas efter den här helgen. Det här är en av dem också, en som kör för Biathlon Östersund. Det är två stycken stora klubbar i Östersund, Tullus och Biathlon Östersund. Och här är också en sån där kille som skulle kunna vara med och slåss om de platserna. Också med i det svenska utvecklingslaget, Alfred Eriksson. Ja, också en av de här lite yngre, lovande, som vi hoppas tar de här stegen nu som är så viktiga. För att dels alltså fysiskt, alltså känslan att jag blir bättre och jag närmar mig de här. Och sen tror jag också att det ska vara bra att sätta lite press på de här åkarna i A-landslaget. Ja. Den som det i alla fall ryktas i det här utvecklingslaget ligger allra närmast just nu. Det är Emil Nyqvist som gjorde ett bra SM. Fick känna på världscupen en gång förra året och han tror de ju ska kunna verkligen utmana. Ja, men vi såg ju det. SM var ju riktigt bra. Han fick väl inte en riktigt ärlig chans på världscupstarten han fick göra. Han fick hoppa in med väldigt kort varsel. Han flögs för ner kvällen innan. Ja, precis. Så det ska vara kul att se vad han kan göra. Ni såg Esnis på startlinjen, Marcos Keva. Och nu på startlinjen med nummer 9 så står en lite mer rutinerad herre. Det här är en kille som ändå kört en hel del i världscupen. Robert Heldna,
född 1999. Men förutom då Frankrike så är ju också Tjeckien här med ett starkt lag. Vi har första tjeck som nummer 21 sen, Mikolas Karlik. Den här finns exempelvis gamla, eller gamla, ja, tidigare OS-silvermedaljören Michal Krečmar. Ja, och det är också kul att se. Tjeckien har väl, har ju haft lite generationsväxling här och har väl inte riktigt vuxit i det ännu. Vi ser vad de här yngre kan göra här framöver. I 21, grön-gul adress. Det är ju den samma som Sebastian Samuelsson åker för. I 21, Sollefteå. Den där dräkten har du sett många gånger i ditt liv. Jag har haft den på mig många gånger också. Och Axel Mannelqvist är det som ger sig iväg. Också ung kille. 2003 är de yngsta svenska åkarna som är med här. Man har satt en gräns där. Det finns ju ännu yngre åkare som var lite sugna. Men man har satt en gräns att är du yngre junior fortfarande, nej, då är du inte aktuell för den här säsongen. Nej, och jag tycker det är klokt att göra det. Dels att det är ganska många startande ändå. Det är inte jättebreda spår. Och jag tycker att det är klokt. Nu kommer vi upp till mellantiden. Här har de gjort flera varv och slingor och vändor uppe på fjället. För det bär ju rätt upp egentligen ut från stadion. Mm, det gör det. Det är en tuff utgång från stadion här. Och titta vilken öppning på Erik Larsson. Ja, grymt. Nu vet vi inte riktigt i vilken form Angelis är. Men han kör ju ändå världscup och brukar inte komma sist i loppen. Och Erik Larsson är 20 sekunder bättre på mindre än 2 kilometer plockning. Ja, men det ser lovande ut med den starten. Ja, åka lite ut för här och ta den här nedre slingan. Här då, intressant namn som också nämnt som en som mycket väl kan få ta sig ut och köra världscup den här säsongen. Henning Sjöqvist. Ja, lovande. Åkte bra på SM i våras. Var ju ett speciellt SM då de flesta landslagsåkare fick covid och inte var med. Men det ska man inte ta från honom, hans prestationer. Han tog ju en bronsmedalj faktiskt där i Piteå på SM-veckan. På massstarten var det då. Här kommer nu... det är Ivarsson vi väntar in här, ja. Att jämföra med Erik Larsson. Anton kommer där, är 8,7 sekunder. Ja, men det är tydligt. Då har ju Erik Larsson startat det här loppet väldigt snabbt. Ja, det har han verkligen gjort. Och ser att än så länge är det hyfsade spår. Lite socker på toppen bara. Kan ju bli en liten fördel för en sån som Malte Stefansson som går här med nummer 19 redan. Då är det inte så många som har hunnit dit. Han hinner i alla fall köra kanske 2 varv med riktigt bra spår. Ja, så är det absolut. Det är absolut fördel att gå tidigt idag. Tävlingsformen annars i distans är ju att man kör 5 hela varv och 4 stycken skjutningar. Ja, det är det. Alltid så, och så tillägg istället för straffen då. Och dessutom så är ju skjutningarna nu då inte som det brukar vara ligg, stå, stå, utan man kör varannan här. Ja, och det är ju uppdelat på skjutvallen, så det brukar vara hälften av tavlarna skjuter man liggande på och hälften stående, och då väljer man själv vart man vill skjuta. Detta är Alfred Eriksson, startar i paritet med Erik Larsson. Bra start. Det är helt lätt för oss än att riktigt göra analyser av de här tidiga tiderna. Men när Malte kommer dit upp, då har vi nog en riktig värdemätare för vad de här lite yngre landsmännens tider är värda. Titta, Tobias Arvidsson går här. Han har fått fin sällskap i startlistan. Han går nämligen som nummer 60, veteranen Tobias Arvidsson, som numera jobbar som lärare på skyttegymnasiet i Torsby. Han har nämligen Samuelsson 30 sekunder före sig och Fioma E 30 sekunder efter. Ja, men det är bra gäng. Han hamnar i där. Tufft gäng. Väldigt tufft. Oskar Andersson, junior-VM-medaljör faktiskt förra året. Erik Larsson ska in och skjuta nu. Erik lägger sig då på matta 14 och han säkert skjutit in i mitten av vallen. Ganska snälla vindar nu. Ja, det blåste ganska mycket här i morse, men det har mojnat. 16 sekunder till första skott. Ja, en bra start här på Erik Larsson. Jajamän, 5 träff på Larsson. Det var inte den snabbaste skytteserien, 33 sekunder, men hellre hålla i lite och sätta skott. Ja, och framförallt en dag som idag när det är 45 sekunders tillägg per bom. Och jag tycker också att om man har haft
problem med skyttet att vara lite svajigt, då är ju första steget tycker jag att träffa. Och sen kan man börja tänka på hastigheten. Här har vi då den första svenska A-landslagsmannen. En kille som Johannes Lukas tror på mycket inför den här säsongen. Tre gånger i fjol tog han världscuppoäng. Framförallt mot slutet av säsongen. Fortsätter den där utvecklingen så bör det kunna bli ganska ofta. Ja, det tror jag absolut. Och det var kul att se. Att det är som att bryta en liten barriär där också när man har gjort det första gången. Här ser ni också pulsen. Att vi har en pulsindikator. Då såg ni att han kom in med ungefär 185. Då ska vi veta att Anton Ivarssons maxpuls är hela 208. Och så ser ni att den ganska snabbt nu sjunker också. Och bommar tyvärr första skottet här då, Ivarsson. Och andra också, skruvar. Och tyvärr är det här en mardrömstart. Ja, just distans, att bomma mycket första skottet. Det är tufft mentalt att veta att jag har ganska mycket kvar av den här tävlingen nu. En distanstävling i mästerskap och på världscup mäter ju 2 mil. Här kör man 15 kilometer och därför är också strafftiden för varje bom lite mindre än när man kör fulla distans. Och för de här killarna vi ser nu, de här unga, här är ju SM-placeringen viktig också. Här kan man ju ta sin första topp 10, topp 5 på ett SM. Det är det absolut. Och delas ju ut SM-medaljer, så ett bra lopp, ett bra skytte här kan ju löna sig väldigt bra. Alfred Eriksson, ja, ska han ta över ledningen här nu? Dala gärna killen. För 2001. Ungefär samma skyttetempo som Larsson. 32,4 sekunder. Han tar över ledningen med 5. Ja, en bra fight här mellan Erik och Alfred. Och här ger sig en veteran iväg, Simon Hallström. Som vi alltid säger, han har ju skidåkningen. Ja, men tyvärr inte skyttet. Men lyckades ju en gång förra vintern faktiskt, när han blev 10 på EM, sköt fullt på sprinten där. Så vi vet ju att han, som vi säger, han har ganska bra kapacitet i skidåkningen. Det är ofta att skyttet bjuder på lite för mycket bom. Har representerat Sverige i världscupen 3 gånger, Simon Hallström. Det var Esten Heldna. Inte kommer nå fram till varken Eriksson eller Larsson. Definitivt inte nu med den där bommen. Här ser vi samma tendens som på Ivarsson här. Bomma två första och sen skruva. Är det så att det har mojnat ytterligare från inskjutningen kanske? Jag tror att det har gjort det. När vi anlände hit strax efter 8, då var det ganska rejäla vindar. Ja, det var ganska mycket vind där från vänster till höger. Men nu är det betydligt lugnare och det behöver man ju vara uppmärksam på. Det kan ju ha blåst en del när de sköt in fortfarande. 1.30 fick han alltså i strafftid. Då kan ni räkna bort det, så ser ni att han ändrade. Det var 17 sekunder efter Alfred Eriksson. Mannelqvist in nu då. Inte kommer att utmana tidsmässigt, men redan efter. Är ju fortfarande junior, Mannelqvist. 19 år gammal. Man är ju junior ganska länge som skjutskytt nu, eftersom det finns 2 juniorsteg. Så Sara Andersson exempelvis är ju också 0-3, är ju den största svenska talangen på ungdomssidan. Men hon har ju faktiskt, hon går in i sitt första år som äldre junior nu, får köra 3 år i den klassen. Ja, det är väldigt länge, och det är för att man ska försöka minska det här steget som är ganska brutalt mellan att vara junior och senior. Intressant start på Malte Stefansson. Tävlar ju för Oxberg som klubblag. Klassiska Vasaloppsorten tar över ledningen uppe vid mellantiden med 6,5 sekund. Och så Henning Sjöqvist då. Kommer väl inte nå fram till Eriksson även om han skjuter fullt här. Med 15 kilometer också, Helena, på en så här krävande bana. Det gäller att disponera loppet smart. Ja, det gör det. Det är ju lätt att gå ut för hårt. Det är säsongspremiär.
Man är kanske lite extra taggad. Men fullt blev det på Sjöqvist. Men han är 13 sekunder efter Alfred Eriksson. Teamkamraten alltså som har legat här på läger nu i Idre tillsammans med A-laget. Ja, flera av de här har ju varit i Idre i 3 veckor. Mm. Jag tror de börjar kunna de här utrymmena som finns. Det är ju inte... Idre är ju väldigt fint, men just nu är det ju inte så mycket snö mer än här på stadion. Nej, så är det. Och det är klart att det hade varit roligare med riktig vinter. Då finns det ju väldigt mycket mer spår att välja på. Det här är räknat i världscupstart där en av de mest rutinerade det här fältet. Han närmar sig 100, 98 stycken starter, Patriox. Men det är sällan vi ser honom högt upp i listan. Har faktiskt sitt personbästa från en tävling i Östersund för några år sedan. 60:e man var han då. Men viktigt för skidskyttevärlden att de här, inom citat, mindre länderna är med, har lag på plats. Att det finns en bredd. Ja, det gör det. Och det jobbar ju skidskytte internationella förbundet väldigt mycket med och har lyckats väldigt bra. Det är 30-40 nationer som är med på världscup i Bukup. Ja, det brukar vara ännu större fält i Bukupen. Ja, än absolut. Det är det. Vi ser att många kör med en liten extra lapp de har stoppat in i mössan eller pannbandet. Och det är ju för att solen kommer ganska skarpt från höger där. Ni ser det på Oskar Andersson här. Så får han en liten skugga precis över höger ögat som man siktar med. Tävla för Älvdalen. Vi är ju i Älvdalens kommun. En bom på Oskar. När han tog medalj förra året på junior-VM så var det ju den första svenska pärsidan på 20 år. Ja, då är det dags. Malte Stefansson kommer in med 176 i puls nu. Malte har 193 som maxpuls. Fullt på Malte så kommer vi ha en ny ledare. Erik Larsson samtidigt är stående. Erik som just nu ligger trea. Malte skjuter fullt och kommer till överledningen och Erik Larsson har börjat med träff. Bommar andra. Ja, det har varit fint för Larsson att få ryggen på Stefansson där. Tyvärr 2 stycken bom på Erik Larsson. Det är ju framförallt det stående skytte han har haft problem med, Erik Larsson. Malte mycket bra. Här ser vi lite av fransmännen då. Har de något strul här? Svårt att få igen kläderna. På Erik Perrault, den unge fransmannen. Det är ju lite byten i det franska laget. Inte på de allra vassaste. Jo, på damsidan. Bressas inte med den här säsongen. Hon är gravid och kommer föda barn under vintern. Men på här sidan så är det ju Detieu som har slutat. Ja. Och då får ju yngre som Perrault här chansen. Och Emilien Claude. Det är ganska tydligt. De är här i Idre med 6 stycken åkare på här och damsidan. Det är nog de man tänker sig ska köra i Kontiolahti sen också. Och kanske även vidare under vintern. Karlik, Tjecken, har problem här. Tjecken har annars ganska många unga, duktiga killar. Karlik är en av dem. Han är född 99. Vi har också Hornig född 99, Stvertecki 98 och Mikiska född 2000. Så de har ett gäng som varit väldigt bra på junior-VM flera år. Här kommer Emil Nyqvist. Bra öppning ser ut. Så var inte uppe vid märket riktigt än. Emil. Närmar sig mellantiden då, jämförs med Malte Stefansson och är före honom. Och det här är ju intressant, det där är ju en viktig kamp. Emil kontra kanske framförallt Oskar Brandt och Malte Stefansson. Ja, men de är väl de här som slåss om den sista platsen i landslagstoppen. Jobbig start här för Alfred Eriksson i det stående skyttet. Han bommar 3. Han bommar 4 skott. Plötsligt hoppar klockan upp 3 hela minuter. Och den hoppar upp 1,5 minut för Simon Hallström. Nej, här fallerar det lite på vallen för de snabbt åkande svenska killarna. Här är Peppe Femling.
Och det är framförallt stående, det kommer visa så här, om man går lite för hårt i den här backen in till skjutvallen, då blir det jobbigt. Direktrapporteringen pågår på Iduo-appen. Där kan ni också prata med oss som jobbar med det här. Ställa frågor, inte minst till Petter som sitter där och svarar på allt möjligt. Här är Pontus Jansson från Tullus. Tullus är en av de, det är väl den största klubben? Ja, det är det. Stor, stor ungdomsverksamhet framför allt. Och syns även här på seniorfälten att Tullus har ganska många. Det är ju Tullus som Martin Ponsiluoma kör för, exempelvis. Här ser ni den nya franska dräkten. Så den kommer se ut i tävlingsspåren den här vintern. Med röd vänsterarm, blå högerarm och så allt som oftast står en ganska så vit nummerlapp. Så det blir ju trikoloren. Oscar Brandt. Och landslagsåkare. Tog sina första världscuppoäng förra säsongen. Och börjar bra här. Börjar jättebra. Det såg vi förra säsongen. Han hade några lopp i världscupen där han åkte riktigt, riktigt bra. Han var väl topp 10 åktidsmässigt i Östersund bland annat. Ja, precis. Så den finns där, kapaciteten. Här är hans lillebror. Som ju faktiskt knäppte honom på näsan på SM. Då var de ett och tvåa där på sprinten på SM. Ja, de hade en kamp där. Det var Viktor som sköt fullt den gången och drog längsta strå. Viktor gjorde också några riktigt bra tävlingar i början av förra säsongen. Bland annat här i Idre, både på IBU-cupen och säsongstarten, och nu börjar det bra för honom. Ja, det gör det. Kul att se. Och så första fransman då på startlinjen, Eric Perrault. För 2001. Det skulle ju kunna vara en sån åkare som redan den här vintern slår till och får ett riktigt genombrott. Ja, det tror jag absolut. Han har ju visat att han har den kapaciteten och har ju åkt redan lite världscup och varit topp 10. Här är Nyqvist då i skyttet. Går inte jättefort och där kommer en bom. Då kommer han inte kunna hota om ledningen. Henrik Sjöqvist som sköt fullt i liggande. En stor ledning här om han skjuter fullt. Han kommer ta ledningen även om han bommar det här skottet. Det gör han inte. Det är 10 träff på Sjöqvist. Ja då. Nu har han gett sig chansen i den här tävlingen och gör något riktigt fint. Peppe Femling ger sig iväg. Peppe som högst överraskande tog 2 stycken medaljer på rullskidskytte-VM i somras i Europolding i hög internationell konkurrens. Ja, det var jättekul att se. Vi har sett att Peppe, han gör ju fina lopp liksom. Och inte i absoluta toppen, men många börjar bli ganska stabil i världscupen också. Oskar Brandt då, in mot första skyttet. Här vet vi att det kan bli ny ledning. Det var roligt faktiskt. Jag skrev till Peppe och gratulerade honom när han tog de här medaljerna i somras. Så skrev han, tack, det var jätteskoj. Jag har för det mesta agerat rundningsmärke åt lagkompisarna i sommar. Så det var verkligen överraskande och otippat. Tyckte även han själv då. Jesper Nelin ger sig iväg också. De är klubbkompisar i Piteå, Peppe och Jesper. Och här har vi då Oscar Brandt. Flera svenska A-lagsåkare aktuella just nu. Och tyvärr börjar Brandt med en bom. Stanna igen. Det var bra. Efter första 70 till just nu så är det Stefansson som leder 13 sekunder före Alfred Eriksson. Men då vet vi att Alfred fick det väldigt tungt sen i andra skyttet. Malte i stående skytte. Just det, här har vi honom.
börjar med Boom. Samtidigt som Emilien Claude, den minsta, yngsta av de tre bröderna, står på linjen. Och Boom, en till för Malte Stefansson. En och en halv minut extra. Aj då. Det var inte bra. Nej, det hade vi hoppats på. En Boom är ju liksom, kan man ju säga, är godkänt. Men två, är det mycket? Så Malte är ju en av de få som jag sett hittills som inte kör med den här lappen på sidan. Stör den mer eller stör solen mer i liggande eller stående skytte, skulle du säga? Jag skulle nog säga att det är same same. Då har vi Erik Larsson nu då. Erik Larsson som är fortfarande trea efter andra skyttet. Han drog ju på sig två bom där. Kan han skjuta fullt här så kommer han avancera i listan igen. Ja då. Ja, bra. Gjorde ett jättefint junior-VM för förra säsongen, Erik Larsson. Han var 6 och 7 i sprinten och jaktstarten där. Men sen förra säsongen valde han att satsa på att köra längd JVM istället och var ju bästa svensk där i åtminstone något lopp. Det är ju ett angenämt problem att vara bra i två idrotter som man måste välja mellan. De är ju ganska närbesläktade dock. De är ju det. Det är inte bull. Nej. Och skitskytt. Men det är ju här när junior VM går nära varandra och man måste välja liksom. Det är det ju. Ja, så var det ju. Kanske uttagningstävlingar också. Klockan. Stvertetski. Jag kallat honom ung nu i 5 år. Det kanske är dags att börja släppa det. För 98. Så han är ju fortfarande relativt ung. Men rutinerad. Absolut. Kört över 60 världscuptävlingar den här killen. Här har vi Emilien Jacquelin. Och Fabien Claude. Lite sämre säsong förra säsongen på Fabien Claude. Hade ju flera pallplatser säsongen innan det. Men han var ändå så bra som 16 i totala världscupen. Ja, så det är absolut inte dåligt. Men som sagt, inte riktigt samma nivå som han hade året innan. Här är en veteran. Gabriel Stegmeier. Ja, han har ju känns som en person som alltid har varit med. Hänger i. Normalt sett också en väldigt duktig skytt. Brukar vara snabb på vallen och brukar sätta det mesta. Här blir det en bom. Lite längre hår och lite mera skägg på varje säsong, känns det som. Ja, kanske är så. Tävlar ju för Dala Hjärna. Utanför Vansbro, det är ju Gunde Svans gamla klubb och ort. Och här har vi då ett av de två riktigt stora svenskhoppen i den här tävlingen, Martin Ponsiluoma, som ju generellt var lite svagare förra säsongen än säsongen innan, men han fick ju med sig ett OS-silver. Ja, så på det stora hela blev det ganska bra ändå. Men hade ju lite problem där med, eller ganska stora problem med skyttet under framförallt början av säsongen där. Jesper Nylin såg ni uppe vid mellantiden, då har vi en ny ledartid där, ja. 2,3 före Oskar Brandt. Mm. Och värt att nämna, när vi nu ser Quentin Fillon-Maillet, förra årets suverän, det är ju alltså att det franska laget bör ha en viss fördel vad gäller materialet och serviceapparaten. För man har ju hela sin landslags valla-trailer här och samma team som man kommer att ha på världscup medan svenskarnas skidor vallas av klubbarna idag. Ja, men det är klart att det är en skillnad. Absolut. Den nya flådiga svenska vallatrailen står här bakom, men den är mera för att visa upp sig än för att användas. Så är de här och testar en hel del, svenska vallateamet. Jag såg dem igår. Ett stort gäng ute, både de som vallar för på världscupen och IBU-cupen. Ser att Tvertetski har gått in som tvåa då efter första skyttet här. När vi nu ser Erik Perrault, han kommer inte ta över ledningen från Malte Stefansson även om han skjuter fullt. Men då vet vi ju sen att Malte hade det tuffare i ståskyttet. Nu är Viktor Brandt inne för första stå. Bommar andra. Perrault har börjat bra här. Två bom på Viktor Brandt. Fullt för Erik Perrault. Så tar han om här, Viktor.
Perå går in som trea. Blev det träff eller bonde det sista? Ja, det ska vi se om vi hittar. Det blev träff. Stanna på två. Ganska genomgående här på många svenskar. 0-2 i de två första. Sebastian Samuelsson inleder denna tävlingssäsong som vi hoppas och tror kommer kunna bli väldigt, väldigt fin. I hemmaklubben I21s tävlingsstress gör han det. Och Emil Nyqvist drar... Vad blev det för Nyqvist? Fullt. Han sköt fullt. Mycket bra av Nyqvist. Då står han bara på en. Peppe Femling bommar en i liggande. Peppe alltså vid första skyttet, Emil Nyqvist vid andra skyttet. Emil Nyqvist nu då ut som tvåa där. Då är han efter Henning Sjöqvist med 10 sekunder. Henning har ju skjutit fullt. Men ganska tydligt bättre än Malte Stefansson. Har ju en bo mindre då. Och så Jesper Nelin. Liggande skytte brukar ändå vara mer säkert än stående på Jesper. Ja. Det var ju dumt av mig att säga det. Henning Sjöqvist inne nu på vallen också. Skjuter för tredje gången. Och titta, Henning Sjöqvist skjuter fullt för tredje gången. Bra. Om inte jag ser fel. Så han går mot en jättefin tävling här. Henning Sjöqvist nummer 13. Samtidigt som Nelin då ger sig iväg. Vad blir det för placering på Nelin? Då hade vi honom. Ut som 10. Han är då bäst av dem som har en bom. Men det är kul med Henning Sjöqvist. 3-0 så här långt. Oskar Brandt. Lillebror Viktor bommade 2. Oskar bommar 2. 3 till och med. Aj, aj, aj. Ja, är det där stående skyttet? Ja. Kan de inte bara lära av dig? Det var inget problem för dig. Nej, jag tyckte ju stående var lättare än liggande, ja. Men det var jag ganska ensam om. Men vad har du gjort för analyser just runt det? För du sköt ju otroligt bra i stående. Och det är ju väldigt få andra som har den tendensen. Ja, men jag tror att det blir, alltså man hamnar i en god spiral. Att man börjar träffa, jag kände mig ganska säker. Och sen när det går bra så blir jag säker. Och jag kände också när jag kom in på stående skytt att jag har ett mentalt övertag över de som står bredvid. Och jag vet att de vet det. Och framförallt då i jaktstarten och massstarten och stafetten när man står bredvid varandra. Så. Ja. Nej, men det handlar mycket om den här tryggheten. För de här kan ju skjuta. Men det är ju att få den här tryggheten att lyckas många gånger. Malte Stefansson, vi ser inte grafiken här, men han har en bom en träff så här långt. Här kommer en bom till. Ja, nu är det uppe i 5 bom på Malte Stefansson. Aj, aj, aj. Det här är inte en bra tävling på honom. Michal Kretschmar. Tjeckerna kör tävlingen idag. Står över imorgon. Några andra landslag gör tvärtom. Jag tror exempelvis att vi kommer ha ukrainare på startlinjen imorgon, men inte idag. Jajamän, skjuter fullt här Kretschmar. Så säger det också att uppe vid första mellantiden så har Ponsi Loma gått upp och är 2/10 bakom Jesper Nelin. Så snabb start även på Martin Ponsi Loma. Erik Larsson, sista skyttet. Håll ihop det här nu Erik. Kan det bli en fin tävling? Ja då, sätter 4. Och bomma sista. Det var, det var lätt att de där tankarna kom. För jag tror att han också började tänka att oj då, 2 på en hel tävling. Det kan bli bra. Ja, men då 3 bom, det ska vi säga, det är väldigt bra på Erik Larsson. Det ska han verkligen ta med sig efter de här tävlingarna. Fullt i liggande skytte. Här är då Fabien Claude. Given del i ett franskt stafettlag nu. När Detieu har slutat också. Bomma sista. Ja. Har vi haft Emilien? Har han skjutit? Lillebror. Vi hittar honom i listan. Han har ju startat tidigare så han borde ha skjutit. Ja.
Nu kommer Ponsiluoma. Har väl en tidsmarginal av att om det blir fullt här så kommer han ta över ledningen. Då vet vi att efter honom så är det egentligen bara Jacqueline, Samuelsson och Fioma är kvar av dem som ska kunna göra upp om det här. Men Ponsiluoma bommar andra skottet. Då kommer han inte ta ledningen nu. Vi hade två bom på Emil Jenklod. Och en bom till på Ponsiluoma. Nej. Det är han nog inte nöjd med, tror jag. Nej. Ska ju så icke heller vara. Det är 1,5 minut extra han får där. Ni ser att han hade tagit över ledningen med 7 sekunder. Om han skjutit fullt där. Men nu blir det ju verkligen att jobba upp bakifrån. Det blir det, absolut. Och skulle han sätta 3-0 efter här ska han fortfarande bli en väldigt bra tävling. Men det är ju en jobbig start att få med sig. Jacqueline då. Är väl också tidsmässigt så pass bra att han kommer till överledningen här om han skjuter fullt. Kör med det här gamla klassiska fotbollsnäsplåstret som ja. Alla hade under några år. Och sen var det plötsligt ingen som hade det. Men vad ser, de dyker upp emellanåt. Jag menar att det ska vidga. Det är lättare att andas. Ganska långsamt i första skott här. Och så skruvar han mitt i serien också. Han hade ju stundtals stora problem med skyttet. Under förra säsongen. Ja, han är ju lite fågel eller fisk där. Den där smäller det till en supersnabb nolla. Eller så ja, blir lite så här tveksamt och lite bom. Men ska vi prata högsta nivå bland skidskyttarna i världstoppen så finns det ju nästan inga där. Det är möjligen Johannes Tingnesbø som klår Emilien Jacqueline en dag när han är på topp. Nej, men så är det. Då är han ju brutal på skjutvallen. Ja, både skjutvallen och i spåret också. Han gjorde i massstarten i Annecy på hemmaplan förra året när han redan på första varvet bara, nu rycker jag. Stack iväg, ja. Väldigt överraskande också för många. Här kommer Perrault igen. Perrault kan ta över ledningen här om han skjuter fullt. Började ju med en nolla samtidigt som Sebastian Samuelsson lägger sig för första gången på mattan. Där kommer en bom på Perrault och Samuelsson börjar med bom. Det stannar vi 45 sekunder extra för Sebastian Samuelsson i säsongens första skytte. Då kommer han vara en bit efter, men vi vet också att många av dem som är före har bommat sen. Den enda som är fullskytt efter 3 skjutningar nu, det är Henning Sjöqvist. Som leder där, men Emil Nyqvist är på gång in till det skyttet. Kan möjligen ta över ledningen. Här är Peppe Femling. Ja då, Peppe skjuter fullt i stå. Då kan han ju nästan hota Sjöqvist här redan. Han kommer inte riktigt hinna fram. Hur går det för Emil Nyqvist då? Han skjuter fullt va? Ja, titta. Emil Nyqvist som ger sig iväg där precis bakom. Då kommer han nog ta över ledningen här efter 3 skjutningar. Samtidigt som Fioma är skjuter för första gången den här säsongen. Och han bommar. Ja, han hade inte tagit ledningen även med fullt skytte. Till försiktig start. En bom på förra årets stora suverän. Samtidigt som Jesper Nelin skjuter sin första stående serie och bommar första. Vi ser att Peppe gick in 4,4 efter Henning Sjöqvist. Ja, stanna på en bom för Nelin. Oj, oj, oj. Får krocka lite med någon där. Mm, 3 varv kvar. 2 skjutningar för Jesper Nelin. Visst är det så att vi snart ska ha Henning Sjöqvist inför sitt sista skytte? Det verkar vi ska. Henning med 3 nollor i protokollet så här långt. Komma in och bara ge sig själv chansen att skjuta 4 nollor. Det tar ju många flera år. Ja, och det är det där läget man behöver öva på också för att bli trygg i det. För det är en stor press. Ja, han gör det. Titta! Henning Sjöqvist skjuter 4 nollor.
Oj, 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 så imponerande. För det är många som har haft det tufft här på vallen idag. Och ja, nu är det bara att kräma ur allt du har i benen. De sista 3 kilometerna så kommer det här bli en jättefin placering. Han kan mycket väl gå mot en SM-medalj här idag. Ja, det tror jag absolut han kan göra. För vi har sett att det har bommats mycket på de här landslagsåkarna. Han är ju inte åkmässigt lika bra som de bästa. Ska ju tappa några minuter över 15 kilometer. Men ja, ja, nu men är han så... skytte då. Sätter han press på de andra. Verkligen. Kul. Lillebror då, Emilien Claude. Som dominerade junior-VM 2021. Tog 4 medaljer, tror jag. Mm, 3 guld. Ja. Och Malte inne också då för sista skyttet här. Då ser ni att Malte startade ju 3 minuter efter en Sjöqvist. Han har ju gått snabbare i spåret. Men börja med bom här. Har bommat ganska mycket idag, Malte Stefansson. Bommat 2 till här nu. Det blir ju 7 totalt. Det är 5 minuter och 15 sekunder strafftid. Nej, men det är för mycket. Det är det absolut. Det är som att komma ihåg också. Första tävlingen är mycket nerver. Nej, Emilien Claude hade det också tufft. Ja. Kretschmar kan ta över ledningen vid fullt skytte. Snart var Erik Larsson mot mål också. Erik som har gjort en fin tävling och Kretschmar bommar sista, ja. Efter första skyttet, det är ändå någonting för Malte Stefansson att ta med sig. Eftersom alla nu har passerat första skyttet, då är det faktiskt Malte som var ganska tydligt bäst där. Med 6 sekunder före Stvertecki och Perrault. Sen var det ju många av favoriterna som bommade. Den som var bäst av dem som bommade ett, det var Jesper Nelin. Han var exempelvis 11 sekunder snabbare än Sebastian Samuelsson. Fabien Claude. Fransk TV sänder ju den här tävlingen också. Samma kanal, Kip, som sänder hela världscupcirkusen. Det är lite häftigt att dessa bilder från Idre Fjäll kablas ut över nationell fransk sport-TV. Det är en väldigt stor sport i Frankrike nu. Det har blivit jättestort. Det har vi sett på tävlingen Annecy också, publiktrycket där. Det var nästan 30 000 per dag förra året. Och sen kom det ett litet virus och ställde till det igen. Ja. Hoppas vi slipper de problemen den här säsongen. Här är Ponsiluoma. Nej. Nej, han bommar de 2 första. Och han har skjutit 100-tals serier här på Idre Fjäll de senaste 3 veckorna. Och så nu när det är tävling, då funkar det inte. Bom på Ponsiluoma. Aj, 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 aj. Nej, det här är ingen bra start. Han kommer inte slå Henning Sjöqvist idag. Väl, det ska han ju inte kunna göra med 5 bom. 3.45 redan pålagt. Det blir nog svårt att ta en SM-medalj för Ponsiluoma idag, tror jag. Verkligen. Chaclain på väg in mot vallen. Kommer inte ta över ledningen då. Och jag tänker, fransk TV, de måste ju sitta där hemma nu. Vem är den här Sjöqvist? Vi har ju ibland svårt med franska uttal. Jag är inte säker på att de vet hur de ska uttala Sjöqvist på rätt sätt. Nej, den kan nog vara lite tuff. Sen Chaclain närmar sig. Nej, han bommar här igen nu. Det är överlag väldigt få som skjuter riktigt bra. En som har gjort det hittills, det är ju, vi fick se honom i infälld bild förut, Sebastian Jansson Sadio, limåkaren. Han har faktiskt 3 nollor. Ja, han har det, ja. Efter 3 skjutserier, men han är ju en åkare av en lite annan kaliber. Oj, vad han tvekar inför sista. Ja. 17 sekunder till han, till oj, sista skottet.
då var det värt, eller då var det skönt att det satt. Ja. Här Samuelsson nu då igen. Samuelsson som startade en minut bakom Jacqueline, så han har ju gått snabbare i spåret. Jag kommer knappt ta över ledningen även om han skjuter fullt. Kommer på håret. Ja, det gör han nog inte. Nej. Han ska åka över hela vallen också. Perrault inne också igen. Nej, det blir en bom till på Sebastian Samuelsson och Perrault har bommat här. Henning Sjöqvist och även Emil Nyqvist insatser växer här nu. Emil Nyqvist är den som leder efter tredje skyttet. Och Emil är väl på väg snart också in till det fjärde och sista skyttet. Undrar om det inte är han som ställer sig där uppe. Jag såg en ljusblå byxa. SK Bore, Torsbyklubben. Och han vill ju in i världsgrupplaget, Emil Nyqvist. Skulle han göra en kanontävling här idag, då stärker han ju verkligen sina chanser. Absolut. Här har vi Peppe Femling inne på vallen nu också, ja. Och Emil Nyqvist är igång. Mm. Peppe har bommat, bommat de två sista. Nej, inget bra skytte. Och på Emil Nyqvist så blir det... Jag tror tyvärr att det är två bom. Två bom på Emil Nyqvist. Nu såg vi inte skytteordningen om man gick från höger till vänster eller tvärtom. Vet du det? Nej. Nej, för det var det är de två prickarna till vänster. Det kan ha varit skott 19 och 20 som bommades. Och då är han 54 sekunder efter Henning Sjöqvist ut. Henning Sjöqvist? Ja. Tänk om han vinner. Nolla på Nilin här. Just det, då är inte han jättelångt efter. Nej. Men han har ju ett sista stå kvar. Han rämmar 2 sekunder efter Sjöqvist här. Är det Larsson... Nej, här är Henning Sjöqvist. Här är Henning Sjöqvist. Erik Larsson leder i mål. Henning Sjöqvist. Vilket lopp den här killen har gjort. Åkaren från Biathlon Östersund som har skjutit 4 stycken nollor. Och vi ser vilka problem alla världsstjärnor har här på vallen. Vi får se hur långt det där räcker. Men jag tror att det är en SM-medalj åtminstone. Och det kan mycket väl vara topp 3 i den här tävlingen. Även med alla fransmännen och tjeckerna inräknade. Det kan det absolut vara. Oavsett ett väldigt fint lopp. Vi ser pulsen på Oskar Brandt här. Och han bommar 2 till. Nej, det är 5 bom på 10 skott i stående för Oskar Brandt. Det är ju för mycket. Man kan inte träffa bara hälften av de stående om man ska ha någonting med bra placeringar på världsnivå att göra. 6 bom totalt. Det är ju 4,5 minuters strafftid det. Har vi kvar? Har Fiomaye skjutit? Nej, det tror jag inte. Eller det borde han ha gjort. Sebastian har ju gjort det för länge sedan. Där hittar vi honom. Han har 2 bom totalt och sköt han en ny här. Han är 53 ja. Sekunder efter Sjöqvist. Hornig började med 2 bom. Sen har det blivit bättre. Och sen har de här hyfsat unga tjeckerna. Mm, 4 träff. 3 bom totalt. Det är inte så många som... Det är ett ganska bra resultat idag. Det är det, absolut. Nej, det är många som har... Oväntat många som har problem. Hur långt efter är då Samuelsson efter det andra skyttet nu? Han är 59 efter. Han är 4 efter för om man ger då med samma skyttefacit. Men Henning Sjöqvist. Smugit med och skjutit nolla på nolla på nolla. Ja. Och det är just en distanstävling. Man som lite sämre åkare har den här chansen. Ja, ja, absolut. Sämre och sämre. Lite långsammare ja. Än de i absoluta världstoppen.
Claude inne på vallen. Snart har vi Ponsiluoma, Jacqueline, Samuelsson och Fioma E också för sitt tredje skytte. Startar med en minut mellan varandra här. Ett, ett, ett. Och klart. Det är jämnt och fint, men det är ju lite för mycket totalt. Ja. Det är ingen katastrof, men det räcker ju inte långt på en världscup. Och det blir två nya bom på Stvertečky här. Han hade ju ändå hyfsat. Han hade bara en bom innan det skyttet. Efter sista skyttet nu så är det alltså Sjöqvist som leder 54 sekunder före Emil Nyqvist. Och vad går då? Stvertečky går in där 1-0-1 efter. Nej. Nej. Nej, det är en svart dag på vallen för Martin Ponsiluoma. Han bommar fyra skott i liggande. Han har 9 bom totalt. 9 bom. Det är 6 minuter och 45 sekunder tillägg. Och ett skytte kvar. Mm. Jobbig dag, för det går ju att skjuta bra, det ser vi ju. Ja, ja, det gör det. Och det, visst, det är lite blåsigt, det är en tuff ingång. Det blåser mer här nu i flaggan bredvid oss. Men det är ändå inte jättemycket vind. Han har tävlat i bra mycket svåra förhållanden. Men det är en speciell ingång till den här vallen också, det ska vi säga. Den är ovanligt tuff, för man kommer ju från banans lägsta punkt och åker in på vallen. Ja, det är en ganska lång seg back och så avslutar med den här lilla bron. Som även om den inte är lång så är den väldigt brant. Och det är, liksom, det är svårt att ta sig upp för den och spara kraft. Ja, du måste liksom trycka till 4-5 stavtag i alla fall. Jacqueline kan ju utmana om det här såklart, men då krävs det att han slutar bomma. Ska vi snart ha Emil Nyqvist i mål också. I mål där alltså Henning Sjöqvist leder. Nu var det sista mellantiden Nyqvist. 50 sekunder efter Sjöqvist. Han har tagit in lite men inte så mycket. Nej. 4 sekunder däremot då. Ja, fortsätter. Jacqueline också med 1-1-1. Precis som Claude. Och Samuelsson, ni ser det. Samuelsson åker ju snabbare än Jacqueline här idag. För han lägger sig på mattan nästan precis när Jacqueline ställer sig upp. Perå inne samtidigt också. Perå för sitt sista skytte. Samuelsson har 3 träff. Bommar fjärde. Sätter femte. Ja, det är precis som Jacqueline. Men 2.15 har han gett bort nu på de där bommarna. Sebastian Samuelsson. Ni ser också Tobias Arvidsson komma in där. Veteranen som... fick startnumret mittemellan Samuelsson och Fioma E. Och här kommer då Emil Nyqvist på väg mot mål nu. Emil Nyqvist som efter det sista skyttet var 54 sekunder efter Henning Sjöqvist. Han har tagit in på slutvarvet. Inte jättemycket ändå. Och vi ska ta och passa på nu och lyssna till Erik Larsson samtidigt som Fioma E skjuter. Vi tar Fioma E skjuta och sen ska vi höra Erik Larsson. Larsson som just nu är tvåa i mål. Trea i mål är han. Fioma E brukar ju bara bli bättre och bättre ju mer press det blir. Här skjuter han fullt och nu kommer han åka upp sig i listan. Vad har vi Fioma E ut från... näst sista skyttet. Femte plats. Och då tar vi och lyssnar med Erik Larsson. Trea just nu i mål. Erik, ge oss en liten rapport om hur det har varit på vallen. För vi ser väldigt mycket bom. Ja, alltså jag tycker inte det har varit sådana problem egentligen. Jag har skött väldigt bra idag mot vad jag brukar göra. Det är mitt bästa distanslopp någonsin, så jag hade väldigt kul idag. Ja, du fick beröm av Helena där uppe som sa att skyttet är bra för din del. Ja, verkligen. Jag
som bäst på en distans har skjutit 4 bom förut och det har varit 3 bom. Så det är kul efter en säsong i fjol som inte var lika bra. Hur har det varit i sommar då för dig, Erik? Ja, sommaren har varit ganska slitig. Men jag tycker skyttet har gått liksom bättre i alla fall. Men ja, det har varit mycket till och från. Och fick ta väldigt lugnt inför tävlingarna här för att samla på mig energi. Tack. Erik Larsson alltså, son till gamla Vasaloppsvinnaren Staffan. Oskar Brandt går i mål på en 5:e plats just nu. Då är han in, ja, vad blir det? 22 plus 24, 46 sekunder efter Erik Larsson nyss nämnda och 2:24 efter Henning Sjöqvist som leder i mål. Här är läget efter 74 och då såg vi att Jesper Nelin var där och ställde till det. Ja, det blev 3 bom för Nelin där, så det var tråkigt. Han hade ju chansen här att verkligen med ett bra skytte så hade han gått ut i ledning, tror jag. Och hur långt efter Sjöqvist är Fion Maje nu då? Efter 3 skjutningar är han, ja, det är 30 sekunder ungefär, 28. Det är ju någonting som Fion Maje bör göra åkmässigt, men då får han inte dra på sig en bom i sista. Nej, det får han inte. Emilien Klort ska skjuta här, men vi passar på nu att gå ner till mixzon och ledaren i mål. Han är högst överraskande och heter Henning Sjöqvist. Henning, du måste berätta, för jag tror att det här är första gången du skjuter 4-0, va? Ja, precis, det är det. Ja, det är en skön känsla att få till det på vallen idag. Det är lite lurigt med vindarna, de vänder lite och liksom fläktar lite, så jag är jävligt nöjd att få till det. Ja, men kan du beskriva hur du försöker tänka då för att sätta dem då i de förhållandena? Nej, idag egentligen. Jag känner att min åkform är inte riktigt här än. Jag har haft lite strul nu de senaste veckorna och inte kunnat träna riktigt som jag har velat. Och jag känner att kroppen är inte där jag vill att den ska vara. Så det blev lite från början egentligen att lägga upp det för att skjuta så bra som möjligt. Och egentligen att jag tog det lite lugnare in på vallen och även på vallen också för att verkligen vara noga och sätta dem där liksom. Och det gick i vägen där i alla fall. Så sen hade jag säkert kunnat åka lite snabbare och kanske, men då hade det blivit mer chansning. Vad har du satt upp för målsättningar den här säsongen då, Henning? Men målet är såklart att kunna vara liksom tillräckligt bra för att nosa på WC-plats och åka där i vinter. Det är det, och jag tror jag kan vara där om kroppen känns bättre. Så det är väl det som är målet egentligen. Gratulerar till ett väl genomfört race. Tack så jättemycket. Och det händer mycket intressant här nu samtidigt. Ni såg Fabian Claude sköt fullt och då är han bara 18 sekunder efter Henning Sjöqvist. Ut från sista och 18 sekunder på 3 kilometers åkning. Det kan han göra. Det kan han göra, men jag tycker att det ser ut som att Henning har gjort ett ganska bra slutvarv. Om man tänker förhållande Emil Nyqvist och så. Så vi får se. Det här är väl ändå då det rimligaste stora hoppet mot Henning Sjöqvist. Kantan Fiomaje, förra årets världscupvinnare. Totalt 10 gånger segrare individuellt förra vintern. Bland annat 2 OS-guld. Det är nästan en 41 efter. Kan han göra det åkmässigt? Han måste ju skjuta fullt. Ja, det måste han göra. Och nu är det inte jättemycket kvar på det här varvet. Nej, för mellantiden sitter ganska sent på varvet. Ja, det gör den. Men det känns som att det luktar SM-guld för Henning Sjöqvist i alla fall. Ja, det gör det. Sebastian Samuelsson är... Nej, han ska vara för långt efter. Sebbe är ju 1,5 minut efter inför sista skyttet. 1,5 minut tror jag inte han tar på 6 kilometers åkning, även om han skjuter fullt och fort. Nej, det tror inte jag heller. Så en rejäl skräll ser vi ut att få här i denna premiärtävling. Henning Sjöqvist. 4,98. Som bäst förra året var han 10 en gång på IBU-cupen. Han körde i italienska Ridnown.
Och det här tror jag ett lopp som skulle ha räckt. Jag tänker i bukup, så tror jag absolut det ska räcka i pallen för Henning. Här är en läcker bild vi nu får följa med i. Det är från botten av backen där man har vänt längst ner nära snölagret. Och ger sig upp mot stadion igen. Erik Perrault är på väg upp i den där backen för sista gången. Nej, näst sista gången. Nej, han har skjutit klart. Ja, just det. Han har skjutit klart. Sista gången. Jacqueline då? Kan ju fortfarande utmana om pallen här idag. Ja, lite mer attack nu på Jacqueline. Det ser ni. Det går fort mellan de tre sista skotten. Han sätter alla fem. Han kommer inte kunna slå Henning Sjöqvist. Det är nog två bom för mycket för det. Erik Perrault på väg mot mål då. Kan han slå Nyqvist här? Perrault, det kommer bli väldigt, väldigt jämnt. Det är fem sekunder kvar nu. För att ta över tredjeplatsen i mål. Det gör han inte. Det gör han inte. Erik Nyqvist klår Erik Perrault. Och då är det just nu i mål Henning Sjöqvist, Stvertecki, Tjecken som tvåa. Och Emil Nyqvist. Och Samuelsson, sista skyttet. Jajamän, ja, där blev det nolla. Precis samma skytte som Jacqueline. På Samuelsson. Och då ska väl han kunna, jag tänker på SM-medaljen här, han bör ju kunna slå Nyqvist, ja. Men han kommer inte nå Henning Sjöqvist. Han tar inte 48 sekunder. Nej, det gör han absolut inte. Men hade han haft två bom idag, då hade det blivit ett väldigt spännande slutvarv. Mm. Och nu då, det här är väl sista utmanaren om segern. Det är ju sista kanonen som skjuter. Kanten Fioma är sitt startande. Där är en bom, där är en bom och han bommar sista också. Fioma Ye hade faktiskt segerläge där men bommar de två sista skotten. Samtidigt som Jesper Nelin går in på en femte plats just nu. Då är han efter Nyqvist också, trea bland svenskarna. Och det här var oväntat att se att Fioma Ye darrar på manschetten sista två skotten. Ja, det är inte ofta det händer. Jag tror inte han är nöjd över det. Han var ju verkligen kung på det där förra säsongen. Sista skyttet och vann ju distansen på OS. Det är ju den här tävlingsformen. Peppe Femling i mål. Fyra bom totalt idag. 2.07 efter. Vad säger du om Peppes lopp? Om jag ska säga om man använder Wolfgang stor medium. Medium? Ja, nej men Peppe vet vi kan skjuta mycket bättre än sådär. Ja, då är det väl Sebastian Samuelsson som lär bli bäst av landslagssvenskarna. Men han kommer nog få stryk av... Eller han kommer få stryk av ett år yngre Henning Sjöqvist idag. Vad hade vi för skytte på Ponsiluoma i sista? Ja... Där, 10 totalt. Då bommar han en, va? Han hade 9. Ja, 9. Han alltså bommar hälften. Ja, det är då 7,5 minut extra. Nej, det är ju inte bra. Det är du som är experten. Men det krävs inte jättemycket analys för att konstatera att nej. 10 bom i ett före där det ändå finns en sån som Henning Sjöqvist som skjuter noll. Det finns ju tävlingar där de som har minst bom har 4, 5, 6. Ja. Då är det inte konstigt att en del landar på 10, 11, 12 till och med. Men en dag som idag så ska inte det hända. Så jag tror vi kommer ha en väldigt revanschsugen Ponsiluoma på start imorgon. Tyvärr, Sebastian Jansson Sadio, han bommade två i sista här. Han hade ju också chansen att göra sitt livstopp. Fabian Klard på väg mot mål, upp för backen sista gången. Han var en sekund efter vid sista mellantiden. Ja, är det så jämnt nu? Det här kan vara för seger idag, Fabian Klard. Som har tre bom, men han är ju en bättre skidåkare än Henning Sjöqvist. Så ska det också vara. Och nu har han gått bra på det här varvet. Och nu får han ju dessutom matchning här. Han kan gå mot segern i Idre. Har ju aldrig vunnit i världskuppen Fabian Klard individuellt. Varit på pallen flera gånger. Kretschmar. Som efter skyttet var 1-0-1 efter. Då tog han ju 20 sekunder på slutvarvet här. Mm. Och Klard hade 18 att ta in. Ja, då kommer vi nog ha en Klard som kommer till överledningen här snart.
Här kommer han på upploppet. Är det dagens segrare vi ser? Mycket talar för det. Ja, men det är superjämnt mot nollskytten Henning Sjöqvist. Men Fabien Claude går in och är i mål 2,8 sekunder före. Ja, men det är ju härligt vilket spurtvarv han har gjort, och det här visar man ändå att det är skillnad i åkning på Claude Sjöqvist. Och det är en fördel att gå på tider. Det är det absolut. I det här läget att matcha så vet jag 18 sekunder att ta in. Jag måste sen få höra hela tiden att du tar in. Det är ju otroligt viktigt, och sen att få den här pushen som han fick i sista backen upp där. Samuelsson ska vi snart ta i mål också. Ponsiluoma först. Här kommer Samuelsson då. Hur mycket är han efter nu vid den här mellantiden? Samuelsson var efter skyttet 48 efter. Vi ser att det börjar bli ganska löst nu i spåret. Kommer bli kladdigt för damerna. Det kommer det. Han har tagit in 15, Sebastian. Så han har gått lite långsammare än Claude dit. Här kommer Ponsiluoma. Inte någon rolig placering för honom idag. In som 27 just nu. Ja, det är bara att glömma och gå vidare. Ja. Men sån här tävling, det är som inte lägga någon mycket fokus på den, utan verkligen bara, det är så det är så långt ifrån hans nivå. Så att det är nästan lite bara att skratta åt det och gå vidare. Det var inte hans dag helt enkelt. Och här ser vi Fioma E. Hade det stannat på en bom? Hade det stannat på en bom i sista skyttet, hade han inte bommat de två sista, då hade han utmanat om segern här. Då hade han... Nej, han hade varit 18 efter, det är sant. Men han hade ju varit på pallen med det. Det blir det nog inte idag. Men det är på något sätt lite skönt att se att det inte bara är de svenska landslagsåkarna som har det lite struligt här i första tävlingen. Nej, så är det. Och sen som vi var inne på, alltså det är första tävlingen, det är så otroligt mycket premiärnerver. Det är jobbigt med den här första tävlingen, att träna hela sommaren och hösten, och hur ligger jag till egentligen? Ja, hur många tusen timmar träning ligger fram hit? Många. Från man drog igång runt 1 maj. Ja, nej, men alla timmar man spenderar på rullskidor och på cykel och löpning och gymmet och framförallt också på skjutvallen. Chaclain. Vad har vi i mål just nu? Vi har... Perrault är ju 59 efter. Emil Nyqvist är 56 efter. Hinner han fram till Nyqvist? Ska ja, han det väl... ska vi kunna göra, va? Ja, eller? Är det inte lite längre ändå? Det är bara 10 sekunder därifrån. Ja, hinner det blir nog tajt. Jag tror inte han kommer hinna det. Emil Nyqvist går mot en SM-medalj här idag. Och Perrault... hinner inte, eller han hinner inte heller fram till Perrault, men petar ner Jesper Nelin ett hack. In som sjua Emilien Chaclain. Tre bom. Men det säger ju mycket om Fabien Clauds åkning, för Claude har också tre bom. Det har han. Och vi är vana att se att Chaclain åker snabbare än Claude. Samuelsson då? Vad blir det för slutplacering på Sebastian Samuelsson? Tar du en pallplats här idag, Stvertecki, ska du väl hinna fram till? Jajamän, vi kommer att få två stycken svenskar på pallen i den här premiären. För Sebastian Samuelsson kommer att gå in som trea. Han tar inte SM-guldet, för det tar Henning Sjöqvist. Men han blir trea i tävlingen och tar ett SM-silver. Ja, nej, men det är ju en helt OK tävling för Sebastian. Jag tror han tycker att ja, men det är skönt att premiären är gjord. Det var okej, jag kan bättre. Det är också ganska tydligt här. Jag tittar på analyslistorna och ser åkningen för idag. Ponsiluoma har faktiskt åkt snabbast av alla. Jesper Nelin näst snabbast av alla. Fabien Claude har fjärde åktid, men det räcker ändå. Det tycker jag är imponerande av Ponsiluoma, att orka motivera sig att åka så pass bra när man skjuter så dåligt. Och titta, för om man är efter Emil Nyqvist. Ja. Kommer man kunna säga det hela vintern? Jag slog ju för om man är. Precis. Slog världens bästa. Ja, ja, då är vi ju i princip i mål. Det är fortfarande några killar ute och kör. Vi kommer säkert ha ytterligare någon målgång i denna säsongens allra första tävling. Men vi kan konstatera att samtidigt som vi ser Tobias Arvidsson ta sig upp för den där lilla viadukten för sista gången. Men vi konstaterar att Fabien Claude vinner. Ja, inte den jag hade tippat på förhand.
Och han gör det ju med samma skyttefacit som Samuelsson, som Kretschmar, som Chaclain. Ja, jag tycker bara vi drar inga stora växlar av det här. Och som vi var inne på, skidorna kan spela väldigt stor roll idag. Men vi kan väl dra en väldigt stor växel av det Henning Sjöqvist gjorde? Absolut. Det var superkul att se. Och det är så roligt när det kommer upp någon som är lite oväntat. Och 4-0, det är någonting som kommer stärka hans självförtroende väldigt mycket i skyttet också. Hur var det att göra det för första gången? Det börjar bli så många år sedan så att jag minns inte riktigt. Men det är ju som en tröskel man kliver över när man har gjort det första gången och man vet att det är möjligt. Ja, häftig tävling utav Henning Sjöqvist som alltså blir tvåa här idag. Han är till slut bara 2,8 sekunder efter Fabian Claude. Här har vi hela slutställningen då. Claude, Sjöqvist, Samuelsson. Och tittar vi rent på SM-tävlingen då, för det är ju SM-status på den här tävlingen idag, så är det alltså Henning Sjöqvist som tar ett SM-guld. Sebastian Samuelsson tar SM-silver och Emil Nyqvist tar SM-bronset. Och vi noterar att många storfräsare är en bit ner i listan. Men Fabian Claude höll och vann denna säsongens första tävling.